Välkommen till kanalen Mopedteori Hjälp. Nu ska vi kolla mitt teoriprov som gäller trafikregler och jämför det med regelboken. Och jag heter Thomas. Trafikverkets indelning i 5 moduler. Vi kuggar igång trafikregler. Och siffrorna framför modulerna, det motsvarar ungefär det antal frågor som är på ett teoriprov. Det är ju 65 frågor totalt som räknas. Trafikverket kallar den här för trafikregler. Det upplevs som det svåraste, för trafikregler är ju halva provet. Jag visar avsnitt från Trafikverkets information och vi säger högerregel, men hur är förklaringen i trafikförordningen? Nu kör vi. Det innehåller 6 delar ur kursplanen för trafikregler, förståelse och goda kunskaper om trafikregler, regler som gäller för dig när du kör, vägmärken, vägmarkeringar och trafiksignaler, möte och omkörning och e-tecken, fordonets last eller passagerare och skyldigheter mot gående, cyklister och mopedförare. I de här områdena tittar vi på exempel där det har svarats fel på Trafikverkets teoriprov och det är rubriker som du får i e-postmeddelandet efter teoriprovet. Här kommer fram 9 avsnitt som döljer frågor som har varit fel besvarade. Har du gjort teoriprov på Trafikverket och inte fått godkänt resultat, då kan du ha nytta av att gå igenom informationen i e-postmeddelandet. Jobba på och ge dig en ärlig chans att göra ett bra resultat. Och jag upplever att det är många som svarar fel på regler och vägmärken. Vi börjar med vägmärken och signaler. Nästa är att ge tecken och användning av belysning. Och till höger har vi korsande trafik och trafik i vägkorsning. Här kommer fram 3 till som döljer frågor som har varit fel besvarade. Och hur ska du placera fordonet på vägen? Och hur väljer du eller byter körfält eller färdriktning? Vilka bestämmelser som gäller för all trafik med fordon? Här kommer de 3 sista avsnitten som döljer frågor. Vilka skyldigheter har du mot gående, cyklister och mopedförare? Och vad ska du tänka på när du stannar eller parkerar? Vilken skyddsutrustning ska du använda då du har last eller passagerare? Vi kommer till några delar av trafikförordningen som gäller för mopedförare. Hur förklarar man en regel för den som tar körkort? Jo, man hittar på en rubrik som inte finns i trafikförordningen. Allmänna bestämmelser. Reglerna gäller för trafik på både väg och i terräng där fordon kan köras. Undvik trafikolyckor. Vi har anvisningarnas rangordning med polisen först och därefter kommer trafiksignaler. Vägmärken är på 3:e plats och sist finns grundreglerna. Vi får anpassa oss till utryckningsfordon. De påkallar fri väg. Och en procession som kan vara ett begravningsfölje ska inte hindras eller störas. Kännetecken på en vägtransportledare som kan dirigera trafiken vid stora transporter är varseljacka och blå byxor. Om du kör på någon trafikanordning, då ska du i första hand återställa den. Och går inte det så meddelar du ägaren som kan vara kommunen eller polisen. Det kan ju hända en trafikolycka och du ska inte erkänna om du känner dig skyldig till att det har hänt. Det får avgöras senare. Däremot ska du stanna kvar på platsen, för du kan ju vara ett vittne till händelsen och uppgift dina personuppgifter. Vid svårt skadad person så är det obligatoriskt att kontakta polisen och bedöm läget på platsen och varna trafikanterna. Larma på telefon 112. Påbörja livräddande åtgärder. Även tågtrafiken har fri väg. Det är du som ska vara särskilt försiktig och uppmärksam och anpassa hastigheten efter sikten innan du korsar spåret. Nu kommer vi till trafik med fordon.
Och det börjar med 4 bestämmelser som vi ska anpassa oss till. Hälsotillstånd. Det är inte tillåtet att föra fordon vid sjukdom, uttröttning eller påverkan av alkohol eller droger. Avstånd. Håll säkert avstånd till framförvarande fordon och för att undvika uppinnande olyckor och underlätta omkörning. Rörelse. Påstigning eller avstigning under färd är inte tillåtet. Och väjningsplikt. Visa tydligt att du väjer genom att sänka farten i god tid. Här kommer trafikreglerna som har fått namn i utbildningen. Trafikförordningen använder inte de här orden. Vi tittar på en regel i taget och jämför vad regelboken har för beskrivning av händelsen. Och som exempel finns inte högerregel eller högertrafik som ord i trafikförordningen. Det kan vara svårt att hålla ett säkert avstånd till fordon framför dig. Då kommer man på ett sätt att förhindra uppinnande olyckor som betyder påkörning bakifrån. Den kallas för 3-sekundersregeln och som fungerar i alla hastigheter. Utnyttja en markering som fordonet framför passerar. Då startar din tid och istället för klockan så kan du räkna 1001, 1002, 1003. Det motsvarar ungefär 3 sekunder. Vi såg i en tidigare bild hur trafikförordningen beskrev säkert avstånd till framförvarande fordon. När vi möter fordon så tycker vi att det är naturligt att mötas enligt högertrafik. Ordet högertrafik finns inte i regelboken. Det står att du ska hålla till höger vid möte med andra fordon. Placeringen till höger gäller både på vägen och på ett parkeringsområde. Nu kommer vi fram till vägkorsningar. Om det förekommer korsande trafik så gäller grundregeln som vi kallar högerregeln. Regelboken har inte det namnet utan benämner det så här. Väjningsplikt mot det fordon som närmar sig från höger. Och det kan hända att fordon från höger stannar på väg fram till korsningen. Då finns det inget fordon som närmar sig från höger och högerregeln finns inte då. På platser ute i trafiken kan det finnas otydliga regler för trafikanter och att samla ihop 4 punkter till ett smidigt uttryck. Det är utfartsregeln som man säger i undervisningen. I trafikförordningens paragraf räknas det upp platser och händelser. Du har väjningsplikt mot alla fordon när du kommer ifrån. Och så har du 1, 2, 3, 4 punkter som vi kommer till. Och väjningsplikt, det gäller även när du flyttar ut från vägrenen. Nu kommer de här 4 punkterna. Det är parkeringsplats, fastighet, bensinstation eller något annat område. 2. Stig, ägoväg eller annan utfartsväg. 3. Cykelbana, gågata, gångfartsområde, cykelgata eller från terräng. Och 4. Efter att ha korsat en gång- eller cykelbana. Vi har lämnat utfartsregeln med alla sina olika varianter. Huvudledsregeln med obligatorisk väjnings- eller stopplikt är tydligare. Och regelbokens paragraf. Du kör från en väg in på en annan väg som är huvudled där det saknas accelerationsfält. Då har du väjningsplikt mot alla fordon på den vägen. Det finns påfarter med accelerationsfält och anpassa hastigheten till trafiken och lämna påfarten så tidigt som möjligt utan fara eller onödigt hinder. Men du som kör ett långsamt fordon, du ska ju fortsätta på accelerationsfältet och köra in på vägrenen. Blockeringsregeln innebär att du inte ska hindra korsande trafikant vid vägkorsning och övergångsställe som exempel. I regelboken står det: du närmar dig en vägkorsning, anpassa körsättet så att du inte hindrar i onödan eller tvingas att stanna i korsningen. Det inträffar ju ofta vid köbildning. När du planerar att svänga i en vägkorsning så säger vi svängregeln.
Du kontrollerar trafiken som är bakom dig. På bilden till höger har du den röda pilen som visar sväng till vänster. Du kan ha mötande trafikanter. Och i regelboken finns texten: när du ska svänga till vänster i en korsning, då ska det göras utan hinder för mötande trafik. Du planerar för att svänga till höger i vägkorsningen. I regelboken står det att högersväng ska göras utan hinder för de som är på den nya vägen. Det kan vara oskyddade trafikanter som går eller cyklar och du får vänta tills det blir fritt. I den tredje varianten så tillåter man vänstertrafik. I större korsningar så målas det en hjälplinje för att underlätta placeringen för de mötande. När två fordon möts i en korsning och båda ska göra vänstersväng så kan mötet ske till vänster om det inte är någon fara. Vi lämnar detta och övergår till omkörning i korsning. Omkörning är en obevakad korsning. Då är det högerregel som gäller. Tvåhjuliga fordon utan sidvagn får köras om. Det kan man räkna som undantag. Omkörning är bara tillåten strax före eller i en vägkorsning när. Och då har vi 1. Omkörning görs till höger. Det är möjligt att köra om ett fordon som svänger till vänster. Då har du ju möjlighet att se om det kommer någon från höger. Omkörning är en bevakad korsning. Då är det inte högerregel som gäller. Tvåhjuliga fordon utan sidvagn får ju köras om här också. Omkörning är bara tillåten strax före eller i en vägkorsning när 2. Polisen eller trafiksignaler reglerar trafiken. 3. Vägmärken visar att korsande trafik har väjningsplikt eller stopplikt. Nu kan du se lite av rangordningen för obevakad och bevakad korsning. Omkörning i plankorsning, som är en järnvägskorsning. Vi säger även här att det är obevakad eller bevakad korsning. Tvåhjuliga fordon utan sidvagn får köras om. Omkörning är bara tillåten strax före eller i en plankorsning när 1. Korsningen har bommar. 2. Trafiksignaler som används i vägkorsningar reglerar trafiken med röd, gul och grön. Nu har vi ömsesidig hänsyn att förhålla oss till. I vägmärkesförordningen så finns ordet sammanvävning för detta vägmärke. I utbildningen kallas det för blixtlåsprincipen eller kugghjulsprincipen. Om 2 körfält eller körbanor löper samman till 1 ska förarna samspela och visa hänsyn inför de nya förhållandena. Vi har kommit till det sista exemplet som är bussregeln. Det används i utbildningen. I trafikförordningen så finns det skrivet om busshållplats så här. När du närmar dig en buss och föraren i bussen ger tecken för att lämna busshållplatsen, då har du skyldighet att sakta ner och låta bussen lämna hållplatsen. Detta gäller när högsta tillåtna hastighet är 50 km/h. Bussföraren ska vara särskilt försiktig så att inte fara uppstår. Om det finns fler körfält i samma färdriktning, då gäller den här regeln för det körfält som är närmast bussen. Det var alla exempel. Vi har tittat på regler i utbildningen och jämfört det med paragrafer i trafikförordningen. Du kan studera vidare och repetera så att du är säker. Det är bra att börja plugga så tidigt som möjligt. Nästa video tänkte jag att det blir teoriprovet, trafikanordningar ut med vägen och i trafikregler. Och jag tackar för mig.